Kalepson 5, Lobelia ska ge sig in på slutrundan, har i ryggen 4, I know you want me, som tredje 6, New Frisiania, som fjärde 7, Love me AF i Dennis rygg, 10, Ernest, 8, Victory Ares. Så är ställningarna med knappa 800 meter till mål. 5, Lobelia ska ge sig in på den bortre långsidan. Får nu 4, I know you want me, återigen på utsidan. Som tredje häst 6, New Frisiania. Med som fjärde fortsatt 7, Love me AF. Som femte 10, Ernest. 5, Lobelia ska strax ge sig in i slutsvängen med 4, I know you want me, på utsidan. Avvaktar som andra häst i andra spår, gör 6, New Frisiania. När vi är i mitten av slutsvängen så är det halva längdens ledning för 5, Lobelia. Snett på utsidan 4, I know you want me. 5, Lobelia ger sig in på upploppet. Har knappa längden till 4, I know you want me. Längre ut i banan 6, New Frisiania. Fortsatt invändigt 5, Lobelia. Mellan nästa 4, I know you want me. Längst ut 6, New Frisiania. Det är 6, New Frisiania. 6, New Frisiana är en tvåårig vallack efter Charlie de Noyer och Manon di Quattro. Ägare och uppfödare Jell Grönewood i Nederländerna. Tränare är Bas J. Krebas och körsven Hans Krebas. Ja, då har vi honom strax här in i vinnartribunen. Hans Krebas efter seger i första loppet som var ett tvåringslopp. Stort grattis till detta. Tack så mycket. Ja, kan du berätta, vad är det här för typ av häst? Bra individ, kul, stark och rejäl. Hästen kom i lördags från Holland. Min farbror i Holland som har tränat hästen. Och jag får fortsätta den här i träning, kan man säga. Så hästen, det var bra gjort av en tvåring, kom hit. En lång resa till Holland, från Holland hit. Och sen joggade han lite igår för första gången och sen nu det här. Så det är jätteroligt. Vad hade du fått reda på om hästen på förhand? Du sa att han har kommit till stallet rätt nyligen. Ja, nej, jag kände lite att han har gått 2 lopp. För sist hoppade han bakom bil. Hans första start gick han 16.8. I Holland kör man bara autostart och 600 meter. Så vi visste inte riktigt hur. Så jag frågade min farbror hur fort kan man springa. Han sa ja, under 20 går han. Så det var rätt i alla fall. Så det är jättekul. Så vi fick ju det perfekta loppet såklart. Men hästen avgjorde det väldigt, väldigt bra. De körde ju rätt rejält där fram i ledningen och du hamnade ju en rejäl bit bakom. Kände du att loppet var kört i det läget eller lät du dem hållas där framme? Nej, jag låt dem fightas lite. Jag tänkte jag ligger i trea och jag hade varit jättenöjd med en tredje plats också. Sen när jag gick ut på bort långsidan, jag kände ju att Fredrik också ville ge hans häst chansen. Så han gick ut, vi fick ett bra draghjälp på, så när jag begärde lite extra av min häst då gick han ännu fortare. Så det var väldigt bra. Ja, jag är stolt över hästen, även om jag inte känner han så väl. Men det är inte så lätt för en häst, men en tvååring som kommer från Holland hit och lördag och sen tävlar här på Axevalla på tisdag, det är strångt gjort. Vad har du för ambitioner? Nu får vi, så sagt, han är inte långt för häst, så vi, det är klart, han är ju svensk född, så han får vara med i Sverige såklart. Jag vet inte om han anmälter något stort, men vi tar det här härifrån. Så, han är halvbror med Icarus di Quattro som också startar ikväll, så kan han vara lika bra som han. Då har han redan gjort det bra, så, men det här är jätteroligt. Stort grattis till detta. Tack snälla. Tack. Hans Krebas alltså efter seger här i loppet som var ett tvåringslopp. Han segrar med New Frisiana. Klart. Ett. Två. Kör.
Då har vi dem iväg här i kvällens första lopp. Snabbare nästar 5 Lobelia. 5 Lobelia till ledningen ser utvändigt 4 I know you want me. I ryggen 2 Stepping Money Girl, galopp 3 Red Royal April. Ur den första svängen så ser vi ledning för 5 Lobelia, har på sin utsida 4 I know you want me, stycken ner till andra hästen som är 6 New Frisiania. Vi ska upp för att passera 500 meter och de har 5 Lobelia travat på 1:15,8. Ner i ryggen kryper nu 4 I know you want me, stor lucka ner till tredje hästen som är 6 New Frisiana. Ser som fjärde häst sedan 7 Love Me AF. Bak den 2 Stepping Money Girl. Men det är 5 Lobelia som strax har 1200 meter till mål i ryggen. 4 I know you want me. Vi ska upp för att passera 1000 meter. De har Lobelia travat på 18,6. Kalle Jeppsson, 5 Lobelia, ska ge sig in på slutrundan. Har i ryggen 4 I know you want me, som tredje 6 New Frisiania. Som fjärde 7 Love Me AF i dennes rygg. 10 Ernest, 8 Victory Ares. Så är ställningarna med knappa 800 meter till mål. 5 Lobelia ska ge sig in på den bortre långsidan. Får nu 4 I know you want me återigen på utsidan. Som tredje häst 6 New Frisiania. Med som fjärde fortsatt 7 Love Me AF. Som femte 10 Ernest. 5 Lobelia ska strax ge sig in i slutsvängen med 4 I know you want me på utsidan. Avvaktar som andra häst i andra spår, gör 6 New Frisiana. När vi är i mitten av slutsvängen så är det halva längdens ledning för 5 Lobelia. Snett på utsidan 4 I know you want me. 5 Lobelia ger sig in på upploppet. Har knappa längden till 4 I know you want me. Längre ut i banan 6 New Frisiania. Fortsatt invändigt 5 Lobelia mellan nästa 4 I know you want me. Längst ut 6 New Frisiania. Det är 6 New Frisiania.